interpellation 143 av Mikael Larsson, Centerpartiet, angående Postnords kundbemötande. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Mikael Larsson har frågat mig om jag har för avsikt att säkerställa att Postnord för en dialog med berörda aktörer inför förändringar i postutdelningen. Fru talman, en väl fungerande postverksamhet i hela landet är en viktig fråga för regeringen. En viktig fråga för att svenska folket ska kunna lita på att posten och därmed breven kommer fram i tid. Det är Post- och telestyrelsen som är den myndighet som är utsedd av regeringen att utöva tillsyn inom postområdet, och myndigheten för en tät dialog med alla postoperatörer, varav Postnord är den största. Det är också vidare bolagets styrelse och ledning som ansvarar för bolagets organisation och förvaltningen av dess angelägenheter samt den löpande förvaltningen av bolagets operativa verksamhet. Regeringen har genom statens ägarpolicy högt ställda krav på att bolag med statligt ägande ska agera på ett sådant sätt att de åtnjuter offentligt förtroende. Och som ansvarig minister för förvaltningen av bolag med statligt ägande för jag en löpande dialog med bland annat Postnord, bland annat om vikten av att bolaget för en öppen och konstruktiv dialog med sina intressenter, särskilt i ett läge där vi går igenom en ganska stor strukturförändring. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Mikael Larsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Och statsrådet var ju inne på det här i slutet att det sker ju en stor och snabb förändring på postmarknaden och både kanske kopplat till post och tidningar, och där vi ser att just brevvolymerna sjunker och paketen ökar. Och det här är ju någonting som har skett väldigt snabbt, och det har skett snabbt under många år och det sker snabbt över hela landet. Min fråga här och interpellationen handlar ju då framförallt om det här ett kundbemötande, och jag har ju full respekt och förståelse för att statsrådet inte kommer kunna gå in och tala om exakt i detalj på varje enskilt ärende eller fall, men jag vill ändå ge det här som ett exempel på en attityd, kan man väl säga, eller ett kundbemötande som inte känns okej från ett statligt företag. Och det är just då i min hemkommun Marks kommun i Kinna, där det finns ett bostadsområde med både kommunala bostäder men även bostäder som ägs då genom en samfällighetsförening där man kan vara medlem. Och då är det så här att här vill man ju då flytta samman postlådor till en postlådesamling, och där de boende på något sätt ändå är väldigt positivt inställt till det, för man förstår ju att, precis som vi har varit inne på, som statsrådet var inne på tidigare, att brevvolymerna sjunker och även kanske tidningarna också. Det som blir lite kruxet i just det här fallet är att man då som samfällighetsförening har också en samfällighetslag att ta hänsyn till, och i detta så regleras det då via lantmäteriförrättningen att man inte kan sätta samman en brevlådesamling. I ett nyhetsinslag på TV4-nyheterna den 24 oktober nu 2020 så uttalade sig en produktionschef på Postnord att i stil med att gör man inte som vi säger så får man hämta sin post på ett företagscenter, och att det på ett något sätt är bara att lyda order. Att man uttalar sig på det här sättet utan att ha kommit fram till en lösning som på något sätt passar alla, för det ska, man ska ju komma ihåg att det ska dels passa Postnord i det här fallet, och det ska också kanske passa de boende. Och att man då uttalar sig och gör på det här sättet, det känns inte okej från ett statligt företag. Och i det här fallet är det ju Postnord, men det hade ju lika gärna kunnat vara en annan statlig myndighet eller ett annat statligt bolag. Och utifrån detta så är det då alltså, frågan är ju, har ministern för avsikt att säkerställa att Postnord för en dialog med berörda aktörer innan inför en förändring i postutdelningen? I statsrådets svar så kan man läsa att man bland annat för löpande dialog om vikten av att bolaget har en öppen konstruktiv diskussion. Och min fråga var ju framförallt att man då ska säkerställa så att detta verkligen sker. Så det är ju min fråga till ministern, som jag skulle vilja ha lite mer utvecklad. Att har ministern för avsikt att säkerställa att Postnord för en dialog med berörda aktörer inför förändring i postutdelningen? Tack. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Postnord är idag ett bolag som ju en sammanslagning mellan gamla svenska posten och den danska posten. Sammanslagningen skedde ju för över ett årtionde sedan och var ju kontroversiell, inte minst i den här kammaren, men genomfördes då av den förra regeringen. Och det skedde ju under en tid när den här
ganska snabba förändringen av strukturen för post, inte minst via digitalisering, hade påbörjat. Framförallt i Danmark, inte minst genom lagförändringar, så sjönk ju volymen i den danska verksamheten ganska raskt. Och det är klart att det har ju gjort att situationen har varit väldigt tuff för för Postnord, därför att jag tror alla begriper att om man inte har intäkter så blir det ju svårt. Den utveckling vi såg i Danmark pågår ju naturligtvis också i Sverige, om än något senare, ska väl sägas. Det vill säga att nedgången i brevvolymer som ju startade redan här, ja, också här för en tid sedan, har accelererat, och jag tror att vi alla förstår varför. Vi skickar ju allt mer elektroniskt mejl till varandra och allt färre brev, handfasta brev, och det går ju också nu mer och mer i att också det offentliga ska digitalisera, och därmed kommer det också bli mindre och mindre sådana volymer. Det här gör ju naturligtvis att intäkterna från brevförsändelser minskar kraftigt. Samtidigt är det precis som Mikael Larsson säger, att vi har paket, just av samma skäl, paketvolymer som ökar. Det här gör ju naturligtvis att det här bolaget har behövt göra ganska stora, ibland smärtsamma förändringar. En del av detta har gått bra, annat har det inte gjort det. Och det är klart att vi jobbar ju kontinuerligt med den struktur som ju finns med dansk-svensk post. Så jobbar vi kontinuerligt för att försöka stötta och hjälpa det här bolaget att kunna komma in i den nya tiden när man har i hela sin historia med allt vad det innebär när det gäller postförsändelser. Och jag kan försäkra Mikael Larsson, jag förstår inte att Mikael Larsson som lokal riksdagsledamot tar upp en fråga från Marks kommun. Det kan jag inte, precis som du själv vet, inte kommentera enskilda ärenden på det sättet. Men jag kan försäkra generellt att vi för en kontinuerlig diskussion med Postnord om den strukturförändring som sker. Och naturligtvis ställer vi ganska höga krav på statliga bolag eller bolag med statligt ägande om att man ska föregå med gott exempel och se till att göra det så bra det går. Men jag vill som samtidigt påpeka att med sammanslagning med danska posten så inleddes en period som har varit väldigt besvärlig, och det är klart att den resan är ju inte över än, därför att vi är fortfarande mitt i en strukturförändring och den kommer att fortsätta. Och vi kommer i nära dialog med postens styrelse och ledning naturligtvis fortsätta se till att kunna stötta och hjälpa så att den här strukturförändringen går så bra som möjligt, både för kunderna men också för bolaget. Tack, fru talman. Tack så mycket. Mikael Larsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, statsrådet, för svaret. Och det, självklart ska vi komma ihåg i grunden att Postnord är ett bra företag. Det är ett bra bolag. Jag har själv haft förmånen att bland annat få göra studiebesök ute i Rosersbergs postterminal. En fantastisk verksamhet som bedrivs. Och man har ju också som bolag ett fantastiskt nät, alltså för att kunna distribuera ut brev och paket i landet. Jag har också under en hel dag följt med en lantbrevbärare ut på den sista slingan för att få ut brevet ut till slutkund. Också ett bra sätt att få intryck och insyn i hur det verkligen fungerar och också egentligen ska fungera. Och det kan jag utifrån det besöket på något sätt garantera att det fungerade väldigt, väldigt bra. Och jag delar den här ändå bilden av att saker och ting måste få förändras och det måste kunna göras. Och det tror jag inte det är någon som på något sätt säger emot. Men när man väl ska gå in och göra en förändring, och det kan vara allt från att lägga om rutter, slå samman till brevlådesamlingar, den diskussionen som försiggår nu eller pågår nu kopplat till varannan dagsutdelning och hur det kan påverka kunder, kanske framförallt på landsbygden, både kopplat till brev, till företagare, men också kanske den diskussionen som är kopplat till tidningsbranschen. Och jag är också övertygad om att statsrådet även är uppvaktad kring detta. Så är det ändå att det viktiga i det här är att man ändå kommer fram till en och har en konstruktiv dialog, ett konstruktivt samtal, så att inte den ena parten rusar åt andra hållet. För det är ändå oavsett viktigt att båda
bli så nöjda som det långt möjligt går. Båda parter i det här fallet som är i Kina då kanske inte kan bli fullt helt nöjda. Men man måste ändå kunna sätta sig ner och verkligen hitta en lösning innan den ena parten rusar för snabbt iväg. Och i det här fallet här, och precis som jag förstår så kan ju inte statsrådet kommentera det här, men här har man då alltså en annan lagstiftning, samfällighetslagstiftning, att också ta hänsyn till. Och att då som statligt bolag springa vidare och anse att man inte behöver ta hänsyn till den, det tror jag inte rimmar särskilt bra i svenska folkets öron när man, om man ska prata om tillit till myndighet och statliga bolag. Tack. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att vi är helt överens. När man ska göra den här typen av ganska ibland smärtsamma förändringar. Smärtsamma naturligtvis därför att affärsmodellen inte är riggad för det. Smärtsamma för personalen som naturligtvis får vara med om ganska stora förändringar. Och naturligtvis också smärtsamma därför att infrastrukturen i sig förändras och människor som ju är vana vid den naturligtvis kan tycka att det blir otryggt innan man får besked. Och det är klart att vi ska försöka se till att det här bolaget gör det så bra som möjligt, och det är därför vi ställer de krav vi gör. Om detta är vi helt överens och vi kommer fortsätta det arbetet. Det innebär inte att det inte kommer att hända incidenter som kan betecknas som brister, men då får vi försöka hjälpas åt att se till att man rättar till det så fort det går. Tack, fru talman. Tack så mycket, Mikael Larsson, Centerpartiets slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Och det är ändå positivt att statsrådet förstår problematiken i det här. Och det var ju som jag även har uttryckt det, att det här kan vara en rad av händelser som ändå på något sätt har påverkat. Och det som jag tror man i grunden behöver ställa sig själv frågan, och som vi också måste ha för ögonen oavsett i Sveriges riksdag, i regeringen, i kommuner, i regioner, så är det vem som är till för vem. Alltså det är inte Sveriges invånare som är till för staten och Postnord i det här fallet, utan det är ju staten och Postnord i det här fallet som är till för Sveriges invånare. Och det tror jag är oavsett förändring, utveckling, vad som sker, vi är inne i digitaliseringen som jag tror vi märker nu med corona som har betytt jättemycket, där vi har kunnat ställa om samhället på ett helt annat sätt. Så är det ändå viktigt med att tilliten fungerar, man har förtroende, och det är oerhört viktigt att man har tillit och förtroende till det offentliga, för att det ändå det som på något sätt ska, som företräder oss på de stora arenorna. Så jag tackar än en gång statsrådet för svaret, och jag kommer fortsätta att följa frågan både lokalt det här ärendet, men även kopplat till Postnord nationellt. Jag sitter i trafikutskottet, men självklart också kopplat till digitaliseringen, förändringen, och även den här, det som vi är inne på med kundbemötande och attitydfrågan. Tack, fru talman. Tack för det, och då går det till näringsminister Ibrahim Baylan för ett slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Det var så klokt uttryckt av Mikael Larsson att jag inte har något att tillägga annat än att tacka för debatten. Tack så mycket. Tack för det, och därmed var debatten med anledning.